Fredagsimitatören för mig är ingen artist utan mer en nobody som försöker härma andra personer som är somebody. En sorts röstmässig After Dark à la Deutsche Vita fast med lika spretigt innehåll som en skuren bolla bass. Och inte alls lika beroendeframkallande som en bombastisk grunge-platta från tidigt 90-tal. Istället skulle jag som alternativ sätta på en schysst syntplatta med Johan Tommy Karlsson alias familjen. Friday for Survivor. Idag är det fredag, fredagsmyset är mitt lilla survival-kitt i livet. Fredag är det idag, tra-la-la-la-la-la. Enbart ett litet smakprov som en musikalisk bonapetitisk kittlare. Låt nu helgen gå i populärkulturens tecken, ajöken.